Hallå där och välkomna till Svea kanal och PM Sverige. Här sitter jag, Petra Agapi, och där någonstans ute i rymden så ser vi dig, Magnus Stenlund. Hej, hej. Hej, hur är läget med dig? Utmärkt. Hur är läget nere på jorden? Ja, hörru du, ibland önskar man faktiskt att man var ute i rymden, men ja, det funkar bra här med, än Har så du länge. samlat på dig lite nyheter och sånt? Ska Ja. vi börja med, vad tycker du? Du har flera alternativ här, men vi pratade om att vi kanske skulle nämna Northvolt igen eftersom det var ju någonting vi pratade om förra veckan, eller hur? Exakt. Innan vi börjar dock så skulle jag vilja då rikta ett meddelande till våra trogna tittare att det är så att vi tycker, jag vet inte om ni håller med, men jag och Petra tycker att vi har kommit igång väldigt bra och efter semestern har vi fått flyt på det här nya konceptet och tekniken rullar på. Det känns plötsligt som att allting fungerar utan att man behöver bry sig om någonting annat än sakliga budskap, och det är ju väldigt trevligt även om det är också en del att pyssla med, för det är mycket som händer. Och vad vi då vill rikta en uppriktig vädjan till er, det är att förstå att ni också måste hänga med. Det är inte så att bara för att allting rullar på som tåget här i studion så har vi så att säga en verksamhet som flyter på alldeles för oss själva. Ni är oerhört viktiga. Och vi konstaterar att lågkonjunkturen kan ha slagit till redan som det är och att många känner av den. Vi känner i alla fall att det är någonting sådant som verkar ha hänt efter semestern, för det blev väldigt mycket, mycket mindre donationer helt enkelt. Och särskilt ni då som ger oss lite mer betydande belopp, de är ju väldigt viktiga för verksamheten. Vi försöker att leva på luft och goda idéer, men vi måste ha lite mer för att vi ska kunna hålla på med det här på heltid. Så är det liksom bara. Och då hoppas vi att ni som då är lite mer betydande, det vill säga 500 spänn uppåt i månaden, det är vad vi tycker är viktiga bidrag, och att ni då kan vara långsiktiga med det. Sen vill jag också samtidigt påminna om att om ni inte har fått, vi skickar inte så ofta ut de här Svea kanal guld mejlen, men om det är så att ni inte har fått dem men hör till dem som då har lust att komma dit, så när ni swishar eller när ni på något sätt ger bidrag, lämna er mejladress igen så ska vi se till att ni kommer med. Det handlar inte om att vi liksom fiskar efter att på något sätt avbryta eller någonting sånt, utan vi gör det här, men vi blir tvingade att göra andra saker också. Vi kan inte lägga all tid på det här. Det är det som är poängen, och det är vad vi gör nu. Så att vi hoppas att ni tycker att det är så pass viktigt så att ni vill att vi fortsätter göra det. Och jag tror lite grann, även om det är bara en hypotes, att det kan vara så att alla känner liksom samma sak. Vi har ju fått en ökad tittarskara. Vi har fått mer program och många tittar och är positiva, och då kan man kanske invagga sig i känslan av att man låter det här tåget rulla på utan att man behöver hjälpa till, men tyvärr så är det inte riktigt. Nej. Och samtidigt så är vi är jättetacksamma för det vi har fått också. Ja, naturligtvis så är det så att man har helt enkelt knappa förhållanden och det har blivit någonting som har hänt, så det är ingenting att göra åt det. Vi säger bara som det är. Det är inte ett välavlönat yrke, det är inte därför vi är här. Så att vi klarar oss på knappa resurser och vi försöker att pussla ihop det, men vi måste så att säga ta realiteterna om det, så att vi får ett så att säga minskat förtroende på det viset i reda pengar, så är det spelar ingen roll vad skälet är. Vi måste liksom anpassa oss. Men nu skiter vi i det. Vi ska in på sakfrågorna då, och jag tyckte det här med Northvolt var, alltså det var ju på något sätt avgjort för mig för redan 2 år sedan typ, men ja.
Frågan är när det är avgjort på riktigt. Ja, det var kanske att låta lite väl förhastad om jag gav det intrycket att jag upplevde det som att det var självklart att det nu går i konkurs. Naturligtvis måste man förstå att en sån här ångvält där folk har kastat miljarder efter miljard efter varandra, då är det så svårstoppat. Den här väldigt enkla ekonomiska regler som jag tror alla får lära sig den som går ekonomisk linje eller på högskola, att man kastar inte goda pengar efter dåliga. Det är liksom inte, så gör man inte. Men bara för att det är rätt så är det ju inte så att det inte händer, utan tvärtom. De här miljarderna som har satsats i det här projektet har gjort att man har finansiärer som då känner sig mer eller mindre tvingade att fortsätta. Och det handlar framförallt då om statliga finansiärer. För de har ju inte, det är ju inte deras pengar, det är ju våra. Ja, men Antti Kristersson, han har väl sagt att staten inte ska gå in och stötta upp det här korthuset än, va? Eller? Det har han, och vad heter hon, Santesson har ju också varit tydlig med att man uppfattar det så. Men jag skulle inte våga satsa många pengar på att det är på det viset i slutändan. Det här handlar ju om påtryckningar mellan länder också. Tyskland har satsat mycket pengar på det här och EU. Och det här är alltså ett prestigeprojekt för Europa, ska man ha klart för sig. Volkswagen, det är ju alltså deras baby egentligen, men de har ju inga pengar. De går ju knackigt som 17. Jag skulle säga det, de ligger ju jätte efter nu med den här elektrifieringen som har kostat dem hur mycket som helst. Ja, och alltihopa det här försöker man ju då skylla ifrån sig, men det handlar ju om att man avindustrialiserar Tyskland mer eller mindre medvetet genom att då dels ta bort kärnkraftverk som funnits och fungerat alldeles utmärkt, precis som vi har gjort här i Sverige, men i ännu högre utsträckning. Och dels låtsas som att man inte har möjlighet att faktiskt då tappa den här Nord Stream 2-ledningen på den gas som faktiskt finns där och som egentligen bara kräver ett avtal, en underskrift från tyskarna för att man skulle kunna få den. Det här har inneburit att kostnaden för tyskar att producera, alltså tysk industri att producera sina varor, har stigit mycket kraftigt, och man säger ju öppet att man inte längre kan producera bilar på ett konkurrenskraftigt pris i Tyskland, och att det är därför som man då sannolikt kommer lägga ner fabriker även i Wolfsburg då. Volkswagen då, som aldrig har gjort någonting tidigare i 86 års historia. Det är en stor grej i Tyskland, och det kanske leder till ett uppvaknande. Men under tiden så kommer man att på olika sätt pressa på för att Sverige då går in och tar sin andel, eller hur man nu ska uttrycka det. Aha. Och vi får se. Jag vore väldigt tacksam för att man lät det här gå i konkurs, men vi ska ju också ha klart för oss att det betyder ju inte att den här investeringen kommer ligga orörd. Man kommer ju kalla det här för en viktig investering, och den som plockar upp den då på sannolikt mycket, mycket lägre nivå, om det nu är någon som gör det, va? Vilket inte är så osannolikt ändå. Den kommer då att vilja ha statligt stöd i sin tur för att göra det. Ja. Och vi får väl se, men jag kan ta ett exempel som jag menar då är likartat i sin dumhet, och det handlar faktiskt om Turning Torso, som ni kanske känner till, särskilt ni som bor i Malmö då. Det här höga huset som alldeles till nyligen då var högst i Skandinavien, 56 våningar högt om jag har för mig rätt. Det råkar vara så att jag jobbade på bank under den här tiden som det byggdes, och vi fick propån att finansiera det här vidare, därför att det var någon som hade då slutat, eller snarare så att det blev så mycket dyrare så att man var tvungen att få in mer pengar. Och då hade man redan byggt, jag tror det var i alla fall över 30 våningar och kanske upp till 40. Jag räknade på det här och konstaterade att den byggkostnaden som återstod var mer
än vad hela värdet för den här byggnaden var om den skulle färdigställas. Vilket alltså gjorde det till en ren förlustaffär att fortsätta bygget. Och jag lyckades väl få min bank i alla fall att avstå från finansiering. Men någon gjorde ju det här. Och det är alltså, ja, det, man kan tycka att det är en vacker byggnad om man vill, och den här Calatrava då, som var arkitekt som stod bakom det här, hade ju verkligen gjort det här på ett så konstnärligt sätt som möjligt, vilket innebar att det också var så dyrt som möjligt. Alla fönster ut, det var i princip unika därför att det vred sig så att säga och runt på ett sätt som gjorde att ingen fönster. Oj, oj, oj. Och fönstertvättarna liksom när du ska hissa ner de här, de kan ju bara hissas ner 2-3 våningar eller något sånt där, och sen hamnar de för långt ifrån. Och lite sådana där krångligheter som ingen tänker på från början. Alla VA-avlopp och allting låg liksom lite fel så att säga i nästa våning, och då det var ju liksom för komplicerat för de här byggarna att få det där rätt. Ja. Och det är sånt som gjorde att det blev så mycket dyrare. Ja. Och jag säger ju inte att det här, som sagt var, när det väl blev färdigt inte är ett landmärke för Malmö, men det är ju någonting som Malmö inte har betalat, utan det är då HSB-föreningen som då fick ta det här, de som tillhörde det. Det var de som fick ta smällen. Ja. Men vad säger du då? Hur lång tid har Northvolt-ledningen på sig att hitta nya pengar? Nej, alltså det här handlar helt och hållet nu, skulle jag säga, om ett spel på statlig nivå, för det finns ingen investerare som med någon självbevarelsedrift vill lägga in mer pengar i det här. Jo, Miljöpartiet, de vill dela ut sina livbojar i vanlig ordning. Det är ett politiskt parti och snarare bevisar exakt vad jag säger. Det finns alltså ingen som till exempel den här Harald Mix, han säger ju att han vill ta sin andel. Men det säger ju han därför att han vill inte förlora sina 175 miljoner som han har stoppat in. Skulle han stoppa in 1 miljard till, så för det första är det ju Vargas pengar. Det är inte hans, ska man ha klart för sig. Det är återigen, han har människor som har investerat i sitt bolag, och det är möjligt att han kan få in den miljarden, men den är ju inte på långa vägar tillräcklig. Du måste få in minst, skulle jag tro, 10-12 miljarder till från privata investerare, och sen efter det så kan man antagligen då utnyttja de här kreditramarna då som staten har gett. Helt felaktigt. Och det är den ramen då som Santesson och de säger att nej, de ska inte stoppa in det. Och jag är som sagt var rädd för att det ändå kommer ske till slut. Ja. Det är våra det brukar pengar. Låta så där i början och sen blir något helt annat. Men jag tycker att frågan är ju också vad som händer med den här kinesiska giftcentralen i Eskilstuna, som faktiskt tillverkar separatorfilm åt Northvolt. Mm. Och de också packar ihop, de som har investerat så många miljarder i det här, i den här stora byggnaden nu i Eskilstuna, och som vill förgifta i stort sett hela Sverige, känns det som. Det är inte bara dem, det är inte bara dem, utan det är väldigt många som dras med i en så här stor konkurs eller betalningsinställelse som det ju faktiskt är. Redan nu tror jag att det handlar om 220 betalningsförelägganden eller något sånt där på nästan lika många miljoner som Northvolt då ska stå för, och de människorna eller företagen då som kräver de här pengarna, de kan vara så pass beroende av de här, så att får de inte betalt så går de i sin tur i konkurs, och så är det fler som går i konkurs. Det är det som händer när stora företag går i konkurs, och det är också det som då är skälet till varför svensk näringsliv och B-pressens flaggskepp Dagens Industri naturligtvis borde uppmärksamma det här ur flera perspektiv. För det är en jättestor konkurs på väg, och det är också så att det är inom ett segment där man tidigare fått så mycket gratis pengar. Näringslivet har ju tappat svenska folket på så kallade klimatpengar av det här slaget, och den kranen är förhoppningsvis nu åtdragen ordentligt, i alla fall om det inte är så att man vrider upp armen ordentligt på staten. Så det borde vara en katastrof för näringslivet, som står väldigt mycket mer om i tidningen, men det gör det inte. Nej, den som lever får se, som sagt. Det är spännande. Får vi se vad som händer där. Jag tänkte faktiskt nämna lite det här med Ungern. Ja. Det är ju, om du är klar där.
Absolut, absolut. Vi låtsas att vi hoppas att det är klart där. Eller EU-domstolen dömer ju Ungern nu. De ska ju få betala 200 miljoner euro i böter. Vilket är då, vad är det, 2,2 miljarder svenska kronor. Och det här är böter som de får för sin vägran att följa EUs asylrätt. Alltså Orbán har väl enligt EU utvisat migranter på illegala grunder. Så nu kostar det för Orbán som då sätter sig på tvären. Och utöver de här 200 miljonerna euro i böter så tillkommer en straffavgift på, jag tror det var drygt 11 miljoner kronor för varje dag som Ungern fortsätter att bryta mot de här regelverken. Och alltså den här straffavgiften, den debiteras i detta nu alltså. Det är redan igång. Och den där sista har man inte hört talas om faktiskt förut, utan det var ju väldigt mycket prat om att när de här reglerna infördes så var det ju så att man kunde så att säga köpa sig fri. Det var ju det man pratade om. Men skulle man ha en sån så att säga tidsbetingad löpande bot som hela tiden då ökar, då är det ju i praktiken inte möjligt. Så det här är ju en det är ju ett sätt att tvinga upp den här frågan på banan. Och skulle nu Ungern då fortsätta att vägra, så kommer det ju bli en fortsatt konflikt kring pengarna då naturligtvis. Och nu har vi, Ungern har ju den nackdelen att man är ju nettobidragstagare i EU redan från början. Så att där kan de ju så att säga skruva åt kranen då. Men om det är ett medlemsland som inte betalar sina böter, det EU gör det är att de minskar utbetalningen av EU-stödet till landet i fråga med motsvarande summa. Precis. Men alltså EU kostar ju mer än det smakar. Jag tänker så här, kan vi stämma dem? Mm. Kan vi böta dem för att de inte har hållit det de lovade oss 95? Vad hände med ökad handel och allt det där som vi... Alltså vi är åtminstone till namnet en formellt då suverän stat, och vi kan göra vad vi vill, och vi skulle mycket väl kunna göra som Ungern, och vi har ju större möjligheter att göra som Ungern just därför att vi är nettobidragsgivare. Och är det så att de försöker klämma åt oss, så kan vi ju bara svara med samma medel och säga att vi håller inne de här pengarna. Så för vår del skulle det här inte vara svårt alls. Det är bara så att de är ju så oerhört beroende av oss och några till. Naturligtvis mest av Tyskland, men Tyskland går dåligt och Tyskland kommer alltså kunna... kommer inte kunna ge lika mycket bidrag som man har gjort, och då har vi då några små länder här i norra Europa som drar resten av lasset och skeppar över då så mycket vi kan ner till Sydeuropa och Östeuropa. Och varför ska vi egentligen göra det? Vi kan få hur mycket böter som helst. Vi ska, med en regering som verkligen förstod att förhandla, säg att det hade varit en Erdogan som hade suttit där. Han hade ju aldrig ställt upp på det här. Han hade sagt nej direkt. Ja, och sedan förhandlat till sig en lösning som passade hans land då, som man gör med Turkiet. Som för övrigt nu är, det är ju jättespännande, för de är mycket, mycket nära att söka in till BRICS. Eller de har sökt in till BRICS, och det är en allvarligt menad ansökan som behandlas just nu. Samtidigt som man då alltså är med i NATO. Så det är jättespännande. Men det är så man kan göra. Man Men kan varför göra gör så. Inte alla de här medlemsländerna det? Alltså om alla medlemsländer skulle sluta betala EU-räkningen, då skulle vi vara en bra bit på väg mot en mycket bättre värld. Ja, men det är ju just det du, när du säger så hör man ju liksom vad konsekvensen är, ju att EU bryts då upp, och det är just detta som man då är livrädda för. Så att där har ju faktiskt Ungern då en guldpuck. Ja, man har ett förhandlingskort där som man vet med sig att det sannolikt ändå är värre för EU att drabbas av det faktum att då Ungern i praktiken utträder, eller utesluts, eller hur man då
vill rubricera det där. Det är värre för EU därför att det ändå visar att EU är en bräcklig organisation och på väg att rasa ihop. Jag tror också att Ungern mycket snabbt och lätt kan finna hjälp österifrån. Ja, ska vi gå vidare? Jag tänkte faktiskt meddela att Riksrevisionen ska granska FNs Agenda 2030. Vad spännande. Ja. Ur vilken synvinkel då? Man ska ju gå igenom det här och titta då hur vi ligger till när det gäller då de här globala målen. Det är ju 17 mål, 169 delmål, och enligt Riksrevisionen så är det mycket som talar för att Sverige inte kommer att nå de här globala målen. Och det är väl positivt så länge vi inte får böter, men den här agendan var ju lite mer något som riksdagen röstade igenom, så att det är väl har väl inte varit något sånt där tvång egentligen. Ja, det är ju igen, allting kommer ju uppifrån. Va? Det här är ju EU, antaget av EU också. Och det är ju så att, jag skulle inte svära på det, men jag är ganska säker på att någon form av problem lär vi få med EU om vi då inte genomför. Då får vi göra som Orban och sluta betala helt enkelt. Ja, men det är en bra lösning, men jag tror ju, efter vad vi har för politiker, antikristna eller inte, så är det så att vi kan förvänta oss att de kommer göra allt för att leva upp till det här. Vi ska också ha klart för oss att vi är ju inte ensamma om att vilja bryta mot det här nu. Va? Vi har alltså situation i Tyskland där man då har konstaterat att bilindustrin kommer aldrig klara de mål man har satt upp. Nej. Och de målen kräver då i praktiken då att de flyttas för att bilindustrin ska överleva. Även om det kanske redan är för sent, så lär man komma till liknande beslut även där. Och då kommer man naturligtvis ha lättare att bryta mot de här. Poängen är den att inga av de här målen är möjliga att uppnå. Så förr eller senare så kommer det ju drabba alla länderna här i EU. Och det är bara en fråga om vem som hinner först dit. Det blir mycket lättare för oss om tyskarna kommer först. För då lyfter man så att säga på locket lite lättare. Ja. Nej, men det bästa med det här, det är väl ändå att allmänheten faktiskt vaknar upp och ser hur pass ohållbara alla dessa mål egentligen är. Det ser man ju dagligen nu, att den här agendan bjuder oss på en hel del katastrofala scenarier. Så att fler och fler börjar vakna i takt med att agendan avslöjas och gör bort sig helt enkelt. Det blir ekonomiskt ohållbart, och det är så att säga, det, jag var lite grann inne på det, vi hade en tillställning här i söndags och jag pratade i mitt tal om vad vi kan se som är det positiva att se framåt. Och då är det ju så att för att upprätthålla de här agendorna så är ju media en nödvändig förutsättning, en media som då proppar oss fulla med desinformation och underlåter att berätta för oss när saker och ting går åt fanders. Det är ett villkor som är uppfyllt med råge, absolut. Vi har en sån media. Men det är inte ett tillräckligt villkor för att kunna hålla det här under armarna. Man måste också ha pengarna. Och pengarna håller nu på att ta slut. Det är det man märker när det gäller Northvolt, när det gäller bilindustrin. Alla de här subventionerna då, man införde visserligen nya subventioner för elbilar i Tyskland väldigt raskt, men det kommer man ju inte ha råd med särskilt länge, och den är inte trovärdig den åtgärden, för alla förstår att den här är tillfällig. Om folk hade, liksom, från början så trodde säkert folk att det här kommer nog att vara. Men det gör inte det. När folk förstår att det här är ju en panikåtgärd, då tror jag att det är lite skillnad. Ja, men så är det nog. Hur som helst, den här granskningen, den ska redovisas preliminärt i maj nästa år. Så att vi får se om de hittar någon syndabock, eller hur det blir med den saken.
Det skulle ju vara otroligt befriande om den där granskningen istället handlade om just hur omöjliga de här målen är. Om de redovisade det, vad är det för galenpanna som har satt upp såna här idiotiska mål? Ja. Det skulle ju Riksrevisionen kunna ägna sig åt. Och hur drabbar det svenska folket och svensk industri, svenska näringar? Ja, det vore ju en rimlig granskning. Nu, så vitt jag förstår, så är det egentligen så att det bara handlar om hur väl vi uppfyller det här. Och det är ju en alltså det är parodi egentligen. Men i och med att det kommer då i maj nästa år, så kommer ju agendan hinna avslöja sig än mer, ja, med hur ohållbara de här målen de vill att vi ska uppnå är. Jo. Så att det är bra. Ja. Vi får hoppas på det. Ja, vi har ju Trump också utsatt för ett nytt mordförsök en gång till här. Mm. Ja, nej, men jag tror att man måste ta det på allvar, så att man till att börja med konstaterar att det är unikt. I alla fall Mercuris, som jag lyssnat på i morse, konstaterar att han har inte hört talas om eller läst om något fall i amerikansk historia där en presidentkandidat utsätts för två mordförsök under pågående presidentvalskampanj. Men alltså, bör man inte öka säkerheten om man då har blivit utsatt? Jo, naturligtvis bör man det. Och då är det så att den här svaret man får då från byråkratin är den att jo, men nu är det så att den sittande presidenten är den som ska ha mest och bäst skydd. Och det spelar då tydligen ingen roll att Trump är den som utan någon som helst tvivel är den som är mest utsatt och som man på förhand har kunnat räkna ut är mest utsatt, men som nu också bevisligen är mest utsatt. Och då måste man anpassa sig till det. Demokratin i USA är mycket, mycket skör, och den kommer att krackelera fullständigt om Trump skulle hinna mördas innan han väljs till president. Det tror jag att väldigt många är någorlunda överens om, även de som står till vänster. Det här skulle vara katastrof för demokratin i USA och kan mycket väl leda till någon form av upplopp och kanske till och med någonting som liknar inbördeskrig. Så hur kan man inte vara mer noggrann med att omöjliggöra den här typen av attentat. Den här gången var det med all sannolikhet ändå den här ensamma gärningsmannen, va? Jag tror inte att jag har hört någon annan som uttrycker det på något annat sätt. Han verkar vara en amatör så tillvida att han hade valt en, det var en Kalashnikov av ett slag som inte är riktigt sådär bästa prickskyttegeväret direkt, och lite andra konstigheter som gör att han är nog väldigt trovärdig som den här ensamma galningen. Men att han då lyckas ta sig in så nära, det är fortfarande en, även om de gör allting rätt sen, så är det så att han ska inte kunna komma så nära. Det är bara så. Det är ytterligare en plump i protokollet, va? Ja, alltså jag vet inte. Du verkar ha din teori. Min teori är att det här känns för mig lite mer som, ja, vad ska jag säga, Dramaten. Alltså, för mig är det helt orimligt att man kan ha två mordförsök på en och samma viktiga person på så här kort tid. Mm. Ja, men det får du naturligtvis ha, men jag ska då lägga mina goda argument för det här. För det är så att den demokratiska, precis som Trump själv säger, den demokratiska kampanjen mot Trump har under flera års tid varit ytterst hård på det viset att man har utmålat honom som ett hot mot demokratin, man har utmålat honom som alltså extrem på alla möjliga sätt, och en person som, om han skulle ta makten, så är det över för USA, liksom, det är slut. Och det här är naturligtvis någonting som man kan då hävda att Trump har ju begått kanske någonting som ändå liknar den här typen av retorik, men skillnaden är den att vänstern, demokraterna, har ju pressen på sin sida och de kan då utföra den här retoriken. Man kan utföra det här sättet att demagogiskt framföra budskapet att han är den här fullständiga högerextremisten och galningen. Det kan man göra
lite fonomen. Man kan så att säga framställa sig själv som den vuxna i rummet. Den som minsann är klok och som talar sanning och alltihopa. Och man får alltså mycket större tyngd när man då säger såna här extrema saker. Mm. Om Trump säger det, men han är ju utmålad som en galning. Så att han säger så, det är egentligen bara en bekräftelse. Det är ingen som riktigt tar honom på allvar. Han är lite lustig figur som säger såna här konstiga saker. Och en del tycker han är otrevlig, en del tycker han är komisk. Men det är ingen som riktigt tar det där på samma allvar som när en sittande president och en hel administration och alla ledande tidningar och mediekanaler säger rakt ut att det här är en människa som vi inte kan ha som president utan att demokratin går under. Det är klart att det här är många som lyssnar på, och att du får en och annan då som vill ta livet av honom. Det har vi ju sett på Twitterkanaler och TikTok och allt möjligt. Så här. Man är oerhört besvikna över att de här mördarna inte har lyckats. Så jag är inte alls förvånad. Jag är snarare förvånad över att det inte har hänt fler gånger faktiskt. Ja, jag kan väl bara säga så här att om djupa staten verkligen hade velat göra sig av med Donald Trump så hade man gjort det för länge sedan. Mm. Det är en annan sak, och det är ett möjligt och rimligt argument, men fortfarande så är det så att den djupa staten kan ha räknat med att göra någonting som då var precis så taffligt som det första försöket. Det här tror jag inte alls att djupa staten hade att göra med, som sagt. Men det första tror jag att man hade det. Och att det då faktiskt var en tillfällighet som gjorde att det inte gick riktigt som planerat. Men det kan man alltid diskutera. Nu är det så att den djupa staten naturligtvis kommer fortsätta kunna göra sig av med honom. Men nu har man ju en ny plan som så att säga går ut på att man ändå ska få in Harris i Vita huset som det ser ut. För det är ju den, man föredrar alldeles uppenbart. Israel-lobbyn är fullkomligt övertygad om att de kommer kontrollera henne precis som de vill, och det tror jag säkert att man kommer göra, så att det är ingen som är rädd för hennes hot. Medan Trump är lite grann av en loose cannon. Han gör nog lite grann som han vill, rätt vad det är, och därför så är han, trots sina försäkringar om hur trogen han kommer vara sionisternas alla tänkbara mål, ja, så är han en som man inte riktigt vågar lita på, tror jag. Nej. Det tror jag. Ja, vi lämnar Trump där. Mm. Jag tänkte belysa en annan nyhet, och det handlar om Mathem. Du vet, de här som levererar mat. Matkassar är det väl framför allt. Okay. Men de stänger nu lagret i Göteborg och i Malmö. Företaget är alltså i blåsväder, befinner sig i en ekonomisk kris och har ansökt om sån här rekonstruktion, heter det. Mm. Och Göteborgs stad, de sitter ju i ett mångmiljonavtal med Mathem, som bland annat levererar all mat till göteborgare med hemtjänst. Och det är ett avtal som omfattar 75 000 matleveranser årligen. Och som löper på nu i ytterligare 4 år. Värdet är någonstans där 40 miljoner kronor. Något sånt. Mm. Så att man vill ju inte vara pensionär och bo i Göteborg just nu. För att nu är det nämligen så här att nu ska man köra de här matkassarna från då det enda kvarvarande lagret som då ligger i huvudstaden, Stockholm. Mm. Så då ska maten alltså skumpas ner till pensionärerna med hemtjänst i Göteborg. Och inte nog med det. Hemtjänstbrukarna, de får ju stå för den här notan. Men när det gäller själva maten. Men sen hamnar ju transportkostnaden, landar på oss skattebetalare. Mm-hmm. Och kommunen har ju också upprättat då kravlista om att alla fordon som används vid de här transporterna, de får vara max 8 år gamla, och minst 25% ska drivas av fordonsgas, vätgas, el eller HVO-100. Mm. Vad ska man säga? Ja, det låter jag vet inte.
man har skaffat sig ett bra klimatalibi där då. För då kan man säga att det ändå är väldigt klimatsmart fraktat eller någonting i den stilen. Ja, nej, men jag vet inte riktigt hur man kan... Nu är det så att upphandling är ju en speciell konst som då väldigt många mer eller mindre obegåvade sköter, och en del av dem är dessutom oärliga på kommunerna, och de låter upphandling ske utan att man följer det regelverk som finns. Ja. Det är ju så dock att för att säkra upp så att man följer det här, så gör man oftast den enklaste lösningen, det vill säga man väljer en upphandling som är den absolut säkert billigaste. Mm. Och när man väljer den billigaste så kan det då vara så att de här företagen som då är stora och smarta, de har en klausul som då visar att okej, händer det här, då får vi å andra sidan göra så här, och så plötsligt blir allting väldigt både dyrt och dåligt. Va? Det är inte ovanligt, utan det är så det ofta går till. Så att nu har jag sysslat lite grann med det här, jag har faktiskt varit till och med lärare i upphandling, så att jag har ju konstaterat hur man då på byggsidan framförallt stoppar in olika klausuler som sen gör att man tjänar minst lika mycket på karusellerna som man förlorar på gungorna, och det beror på att kommunerna då är inte kompetenta upphandlare. I det här fallet så kan man ju säga generellt att jo, men vad ska man göra? Det är klart att en sån här konkurs måste ju leda till att kommunen ska ha rätt att söka en ny leverantör i närområdet. Mm. Och att man ska förbli, så att säga, kompensera då för eventuella extra kostnader. De här kvalitetsmässigt så kan man ju direkt säga att 3-5 timmars transport eller vad det nu kan handla om är någonting som definitivt påverkar kvaliteten för alla de som du säger då som bor i Göteborg. Och jag vet inte hur det var med dem i Malmö också. Ska de också få den här maten från, som åker ner från Stockholm då? Det låter ju inte särskilt smakligt, och det borde inte vara möjligt att de ens får leverera på det viset, tycker jag. Nej. Ja, vi får se om det är någon som skjuter till lite där också. Så att de kommer på benen igen och kanske får bygga upp ett nytt lager eller så. Vi får se. Men du, har du hört om det här? I måndags så höll man ju en pressträff där vår egna lilla CIA-agent Paul Jonsson sa att vi i Sverige, vi ska vara hedrade över nu att vi har blivit tillfrågade att ha ett sånt här NATO-högkvarter i Finland. Mm. Vad sa han? Antikrist? Jag vet inte exakt vad han har sagt. Han är säkert jättetänd på det här. Mm. Men man placerar ju den här då NATO-basen i norra Finland. Så gärna då så nära den ryska gränsen som möjligt, antar jag. Mm. Mm. Och så ska vi skicka 20-50 soldater från Sverige för att stå i fronten och försvara delar av Finland helt plötsligt. Alltså det här är ju en konsekvens av det vi har då redan gjort, så att det är ju inte särskilt konstigt på det sättet. Men NATO och dess olika medlemmar har en... Alltså det är väldigt svårt att förstå hur man ska kunna motivera soldater lika mycket att kunna försvara norra Finland om man är svensk eller norsk. Som om det vore att försvara det egna territoriet. Det är trots allt en viss skillnad rent motivationsmässigt som gör att det där tror jag att man förlorar rätt mycket på. Mm. Jag tycker att det hade varit en mycket självklar och naturlig lösning att en bas i Finland leds av finnar. Jag tror att de skulle fatta de mest eller bästa besluten för Finland i alla fall. Men det är möjligt att det kanske inte är riktigt samma sak som för NATO. Och det kanske också är, eller jag skulle vilja säga att det just är därför som man gör på det här sättet. Man blandar upp korten så att, som till exempel nu då, om vi ska försvaras av
påstått amerikanska baser här i Sverige. Vad är det som säger att de är på det minsta sätt lojala med just Sverige? Det är klart som sjutton att de är lojala med USA, och ingen säger väl egentligen någonting annat, men man låter påskina att deras närvaro här skulle vara en sån välsignelse och självklarhet att de då har lojaliteter som rimmar exakt med våra egna. Men så är det ju inte, och det är en så uppenbar, återigen, sån här myt som man då väldigt lätt vill sprida utan att man diskuterar den ens. De har sina mål. Men det här, jag tänker på det här DCA-avtalet, jag måste fråga, alltså om den här nya NATO-basen då, den ska ju lyda under svenskt befäl, men finns det då någon möjlighet att det kan bli under amerikanskt befäl, eftersom att vi har skrivit på det här DCA-avtalet, eller gäller det bara liksom på svensk mark? Ja, alltså det kan jag bara spekulera om, för jag vet inte, men det är ju väldigt lätt att konstatera att i slutändan så leds NATO av USA. Allting som har med NATO leds av USA, därför att de är de enda som har tillräckligt med vapen för att kunna sätta då makt bakom orden. Nu har vi en situation i Ukraina som då håller på att eskalera i värsta fall till någonting mycket, mycket obehagligt, och det är då Storbritannien som då, den här Starmer, som driver kraven hårdast att man då ska kunna inte bara förse Ukraina med långdistansrobotar, utan man ska också ge dem tillåtelse att rikta de här mot mål som Kreml i Moskva och Sankt Petersburg. Det är på ett sätt fullständigt otroligt verklighetsfrämmande. Är det på det viset att Starmer blir ensam om att ge den här tillåtelsen, ja, då utsätter han Storbritannien för en mycket stor risk för vedergällning. Det han kan hoppas på då, det är att ryssarna är så pass solida i sitt luftförsvar att det inte går igenom några robotar så att Moskva träffas. Men skulle det råka slinka igenom någon som träffar då en större befolknings... Ja, många dör, eller i värsta fall då Kreml, då kommer en vedergällning och den kommer drabba London. Och då är frågan, är vi alla beredda att rusa ut då till Londons försvar och engelsmännen för att de har begått den här fruktansvärda, övermodiga idiothandlingen? Ska vi då offra våra länder också för deras skull? Det tycker ju inte jag. Frågan är då om Amerika tycker det. Vill de dras in i ett sånt krig? Det är ju inte så där självklart, och det är minst lika lite självklart när det gäller vad som händer om vi här i Sverige och Finland begår liknande dundristiga handlingar. Att vi knallar på här och är så säkra och styva i korken så att vi tycker att vi kan genomföra de här aggressiva, provokativa handlingarna. Gör vi det och USA plötsligt bestämmer sig för att ta handen ifrån oss, då står vi helt nakna. Och det här är en lämplig nivå att eskalera på från rysk sida, att så att säga lägga då en begränsad vedergällning på ett sådant land som har varit väldigt styva i korken och som man då egentligen från USA har noll intresse av att ställa sig bakom och riskera att deras egna städer drabbas av kärnvapenattacker. Absolut att de vägrar att göra det. Kommer de aldrig göra. Så då står vi där. Och det är så att säga den typen av vedergällning vi kan räkna med om vi då fortsätter på det här Paul Jonssons och antikristspåret. Ja, exakt. Ja, jag läste på Socialstyrelsens sida i alla fall att det pågår nu en NATO-övning som man kör nu 6 månader efter det här medlemskapet. Och det är en omfattande NATO-övning som man kör nu på svensk mark. Det här är ju då tillsammans med Socialstyrelsen och så är det Försvarsmakten och MSB som ska undersöka Sveriges förmåga som värdland. Ja, den ska alltså prövas då vid en storskalig evakuering av skadade, står det. Hur man ska bära sig åt. Så att, ja, jag vet inte hur man ska bära sig åt faktiskt när man har varken sjukhussängar eller personal eller annat för en sån här storskalig evakuering utav skadade. Och nu ska vi dessutom skeppa bort då våra soldater till
Finland. Ja, skeppa bort dem. Vi har redan skeppat bort en väldigt stor del av det lilla ynkliga försvar som vi då hade lyckats med mycket långsamt men ändå i någon positiv riktning utveckla tillbaka till någon, alltså ett par brigader hade vi och sen hade vi ett par flygplan. Vi har skickat bort en väldig massa av våra de här stridsfordonen. You name it, alltså de här flygplanen som då, det var två stycken signalplan eller vad man ska kalla det för, som vi tydligen är mycket, mycket avancerade, som vi också har gett bort. Alltihopa det här som vi nu har gjort innebär alltså att vi står mycket mer oförberedda för ett krig än vad vi gjorde innan Ukraina-kriget startade. Sen att det finns en massa retorik som säger att vi civila, vi vanliga människor i Sverige, vi ska ju förstå att vi är närmare ett krig. Men om vi nu är närmare ett krig på det sättet som man då har insett, då borde man väl hålla hårt i de resurser som faktiskt behövs för att kunna försvara oss. Istället har man gjort tvärtom. Och utan någon som helst diskussion. Man har bara skänkt bort allting. Och sen har vi nu dessutom då ställt oss själva under amerikanskt ledarskap för hur det här försvaret ska gå till. De här baserna i Sverige som då är en sån garanti, tycker man. Det är ingen garanti. Det är en garanti för att USA kommer göra precis som de vill. Om det gynnar dem så kommer man att bestämma sig för att strida. Och då kommer man dessutom befinna sig på svensk mark när man strider, och vi kommer då på alla sätt bli utsatta för rysk vedergällning om de kan, vilket de tyvärr kan dessutom. Så nej, det är så dåligt så att det finns liksom inte ord för det. Nej, men alltså det är så dåligt så att man nästan ser att det är en medveten plan att göra på det här sättet. Det kan inte finnas någon som har något innanför för pannbenet som gör så här. Nej. Utan det syns så tydligt att det här är inte, om de inte så att säga gör det medvetet, ja. Precis. Så är precis, det. Ja. Men du, jag var intresserad. Jag tänkte att jag skulle köpa en guldtacka i eftermiddag. Kan du berätta lite om guldet? Ja, du får ju till att börja med, alla ni som då vill köpa fysiskt guld, så gör ni det, så säg inte att ni gör det till att börja med. Det är ju någonting då som lockar till sig en och annan, så att det är ingenting man går ut med offentligt. Jag bara skojar, jag har inte råd att köpa guldtacka. Jag utgår ifrån att du skojade, men du behöver inte skoja heller, för det är okay. Så att jag tycker att det då är en intressant investering på flera sätt, och jag har då gått ut nu, jag gör ett par ledare här som handlar om prepping. Vi har ju pratat om prepping med ett par kunniga personer här tidigare, men vi ska prata mer om det. Och just med anledning av det som vi nu har tagit upp här i PN Sverige, och dit hör då även ekonomisk prepping, och jag kommer dit. För nu är det så att vi har ett läge där jag i alla fall skulle vilja säga att det är uppenbart ohållbart för Fed, den amerikanska centralbanken, att fortsätta driva sin uppenbara strategi att försöka få ner guldpriset. Jag vet inte om du och andra kommer ihåg den här ledaren jag gjorde sent i våras tror jag, om just guld, och där jag då hade försökt att sy ihop det här till en hypotes efter att ha studerat hur rörelserna på guldmarknaden ser ut. Mm. Och det var egentligen en ganska, om man ska konstatera vad jag själv kände efter att ha gjort det här, så är det klart att jag var ju ganska nöjd med att få ihop en teori. Det är ju alltid roligt när man har listat ut någonting. Men det var ett svar som jag fick på det här som var så osannolikt så att jag hade svårt att tro på det. Nämligen att det måste vara någon som finansierar försäljningen av pappersguld, det vill säga alltså guld som man bara har på pappret och som egentligen då inte finns på riktigt. Ja. Att någon finansierar försäljningen av det här som har outsinliga resurser, det vill säga att
den som står som market maker, som till exempel för guld AVA som är en sån här pappersguldsprodukt. Den market maken kan vara Morgan Stanley eller vem du vill, men någon måste förse den här med i praktiken outsinliga resurser, och då måste det vara en centralbank bakom som då man agerar som proxy för. För det här är enorma förluster som man gör hela tiden, och man ser ju att guldpriset går upp och man vet att guldpriset kommer gå upp så länge man håller på och förser världen med ännu fler dollar och andra valutor, fiatvalutor som man då har sedelpressen för, då kommer guldet att fortsätta vilja gå upp. Och då är det en kostnad att hela tiden spjärna emot. Och hur man gör då rent tekniskt, det ska jag säga att jag inte är helt bevandrad i, men det är, i stora drag så går det till så att man lägger säljordrar. För att då, om du möter så att säga köpordrarna, så den köpordern som ligger högst får först sin så att säga betalning, och sen efter det får först då köpa för ett pris, men sen nästa går ju priset ner efter varje köporder som då man går till möte, så på det sättet sänker man alltså priset på guld eller pappersguld då rent formellt. Det är bara det att sen går alltså det här priset upp igen. Och vad det här beror på att du har haft de här rörelserna, det är ju då ganska uppenbart som sagt var att det är någon som sitter där och försöker trycka ner det. Men sen har du vanliga spekulanter. Och när jag säger vanliga spekulanter så menar jag alltså stora investorer som jobbar på marknaden för att spekulera och hoppas då på att priset ska gå upp. Och de här är till, har jag nu fått reda på, för det är det här jag då ska komma till, att jag har ju fått lära mig någonting mer nu som förändrar saker lite grann. Men det som händer, det är alltså att de här stora spekulanterna på marknaden, de är mycket högt belånade. De använder sig alltså av 96% belåning. Oj, det betyder att man, ja, och då har man inte så mycket hud, som man säger. Man är inte särskilt långsiktiga, man har inte så mycket tålighet. Om priset går ner på det här sättet som då Fed, som det då visar sig att det är, för det är Fed som trycker ner det här då. När man lyckas trycka ner priset på det här sättet, då blir de här spekulanterna väldigt nervösa. Och dessutom så ser de ju då att priset går ju inte riktigt som de vill. De vill att priset ska gå upp, men det verkar ju stå still. Det går liksom sidledes. Och i värsta fall så har det ju då, som Fred i alla fall har velat, så skulle det ju då gå ner. Och då lämnar de här spekulanterna över, och då får Fed en möjlighet att lite grann tjäna tillbaka pengar. Men vad som nu står klart och vad som förklarar varför guldpriset ändå inte har gått ner utan faktiskt fortsatt upp efter att då kanske en vecka eller så har det så att säga stått och stampat på samma plats, och så plötsligt går det upp. Varför det blir så, det är med all sannolikhet så att det ändå är andra centralbanker, och då i första hand Kinas, som köper vid en viss nivå när priset har gått ner. Och det de gör är inte bara att de köper det här pappersguldet, utan de gör det på ett sådant sätt med såna här terminsköp, som man alltså framtids, man köper för ett bestämt pris i framtiden. Genom att använda dem så har man också en rätt att konvertera pappersguldet till fysiskt guld. Och det så de köper och konverterar? Ja, det är det som är den stora grejen. För det hade inte jag, det hade jag inte riktigt med i min analys. Jag hade inte klart för mig att dels att det var så att en så stor mängd köp hanterades på det viset att du kunde konvertera. Och framförallt inte att någon gjorde det. Och det är ju så att det har man nog inte heller räknat med att någon skulle göra från bland annat Feds sida. Men det är just konvertering som man då har krävt. Och det här innebär faktiskt att till skillnad från den slutsatsen jag då hade i våras, där jag då var ganska dyster därför att jag såg att okej, är det så här, då är det ju faktiskt så att Fed kan ju fortsätta med det här i all evighet, för de har ju en oändlig
sedelpress att trycka pengar från. Mm. Och då vet ju ingen egentligen när det här någonsin tar slut. Så det var väl den lilla dystra slutsatsen jag hade då. Men givet att vi då har en annan mycket stark centralbank som håller emot och som hela tiden tjänar pengar när Fed gör sina dåliga affärer, så tjänar ju Kina på att köpa för det här lägre priset. Och inte nog med det, sen kräver man leverans, och de här leveranserna är inte oändliga. Det är inte så att man har en oändlig mängd guld att tillgå, utan här kommer då det här guldet inom kort, kanske redan nu. För vi har nu haft då förra veckan en mycket, mycket stark uppgång i guld igen. Så nu har vi ett nytt rekord som närmar sig mycket nära $2,600 per ounce. Och då har vi fortfarande inte sett någon rekyl neråt, vilket talar för att Fed kanske börjar ge upp. Mm. Och men är det då? Ja, förlåt. Du kan ju föreställa dig de här som är då lite omedvetna men väldigt intresserade spekulanterna då, som har sett den här sidledesrörelsen, som har sett också att det har gått ner ibland, som har varit lite oroliga. Och så ser de plötsligt att nu går det upp igen, och så ser de också att den här nedåtgående rörelsen, den man hoppade över den idag i alla fall och kanske nästa dag. Ja, men det är ju som ett bisvärm som känner så att säga lukten av någonting här. Och när det börjar lukta att det här då är en mer positiv investering, så kommer ju många fler. Och de hjälper ju till att höja det här priset. Så att, jag tror att det finns en mycket stor sannolikhet för att Fed kommer bli tvungna att ge upp inom närtid. Och att de som då spekulerar i guld kommer få rätt. Men det är framförallt i termer av en defensiv investering. När allt annat går dåligt, det är då som guldet har sin viktigaste funktion. Och det är just därför som jag då tycker att det här är en ganska sannolikt, kanske den klokaste investering man kan göra. Ja, man ska köpa, men då ska man alltså köpa fysiskt guld då, eller? Ja, nu är fysiskt guld som sagt var problematiskt, och du får ju då rent hanteringsmässigt, och då är det ju också så att du lägger en hel del, det blir ju en transaktionskostnad som beror på säkerheten kring det här och sådär, och sen hur du ska hantera det och så. Och därför skulle jag, men det är för långt idag att diskutera, men jag tror att ett alternativ till att köpa fysiskt guld är att köpa aktier som då handlar om gruvföretag som utvinner guld. Och att du på det sättet istället kan förse dig med samma, i praktiken samma typ av exponering, men kanske faktiskt till och med en ännu högre utväxling. För de här aktierna borde snarare, för om vi säger då att guldpriset så att säga går upp, som vi pratade om förra gången, så är det ändå så att då borde de här gruvföretagen gå upp ännu mer. Och det kan vi prata lite mer om sen. Men jag vill ta upp det här därför att det här är trots allt så att när vi ska preppa för att kunna förbereda oss för en kris framöver, då är ju den här ekonomiska, det ekonomiska är ju väldigt viktigt. Ja, men jag skulle ändå vilja säga det. Går inte det här lite hand i hand med att man vill införa den här digitala valutan sen då? Och de här social credit score och allt vad det är. Är inte det liksom, blir inte det lösningen på hela? Det behöver inte göra det. Faktum är att det paradoxalt nog kan vara så att det tvärtom är den konkurrerande valutan till dollarn, den valuta som BRICS då förbereder, att den kommer vara digital. Nu vill jag då hävda att bara för att man då känner olust inför detta, så skulle jag ändå tolka det som att den handelsvalutan som vi då pratar om, den har syftet att
användas mellan länder. Det är alltså på en annan nivå. Det handlar inte om konsumentnivån, utan det handlar om hur man då gör på mellan länder. Och då ser inte jag något problem med det faktiskt, utan tycker då att det snarare är väldigt tilltalande om man får till det här på det sättet som man har tänkt sig. Ja, väldigt intressant. Men vad gör man då om man har köpt, om man köper aktier och sånt här och sen så får vi en sån här 10 dagars nedsläckning? Vad händer då med allt det här när man inte kommer in på... Ja, vi får nog ta det i nästa program, hör du, för nu är det lite kort om tid och vi har pratat lite för länge om det här tror jag redan, men det är definitivt intressanta frågor och jag tycker vi ska prata lite mer prepping också och försöka hitta svar på just hur man hanterar det här, inte minst mentalt, alltså psykiskt, hur gör man när allting slutar fungera. Det tror jag absolut. Vi behöver tänka på det så att vi är förberedda. Det är en jättebra försäkring att vara påläst på det, måste jag säga. Att ha den där listan som är klar så att man vet när vi hör om att det har slagit ner en bomb någonstans i väst, då kan vi utgå ifrån att då är det kort om tid. Och alla kommer snart tänka ungefär i samma termer. Det kan vara så att bara för att vi då är förberedda på det här så har vi klart för oss exakt hur vi ska handla och hinner före. Och det betyder till exempel att man har en jävla massa dunkar som man då har på släpkärran. Och så åker man till bensinmacken och fixar det. Och sen har man klart för sig exakt vilka hyllor man ska handla på i matvaruaffären och så vidare. Kommer man först så hinner man ju faktiskt. Ja, visst är det så. Helt klart. Om inte du vill veta mer om den här sexdockan som de nu söker på. Det är Kronofogden. Jag tyckte det var en ganska rolig nyhet faktiskt. Vi hinner med den. Ja, nej, men det var ju nämligen så här att alltså Kronofogden, de drar ju in pengar på alltså de brukar ju oftast dra in pengar på kanske bilar eller hus eller vapen eller vad vet jag. Men nu är det alltså, har man alltså beslagtagit en sexdocka under en så kallad förrättning. Och eftersom att den här ansågs då ha ett värde så som gjorde det värt för Kronofogden att lägga ut den för sån här exekutiv aktion. Och i annonsen på den här hemsidan så marknadsförs den här dockan som oanvänd. Det är alltså en oskuld. Och det framgår också att det ingår tillbehör. Det är peruk, underkläder, en manual och vad det är. Jag tyckte det var rätt anmärkningsvärt att Kronofogden till och med, de börjar sälja sådana där grejer. Ja, det lades ut förra veckan och budgivningen när jag tittade igår var uppe i drygt 7000. Har du varit med och buda eller? Nej, jag skulle fråga dig om du ska köpa till helgen eller hur du ska göra. 7000 låter lite väl mycket, även om jag skulle gärna vilja ha den där mannen. Köp guld istället. Hur man klarar av att sköta kvinnor, det vore ju en fantastisk... om det är så enkelt så att man behöver en manual bara. Ja visst, den hade nog sålt multum. Mm. Ja, den är värd någonting. Absolut. Ja men det är den. Ja, och sen lotterierna, det känns sossarnas lotterier, det känns ju som gammalt godis nu, eller hur? Ja, vi struntar i det. Det kan de andra alternativ media få gotta sig. Grotta ner sig. Mm. Ja. Ja, men du, stort tack för idag. Tack själv. Och till alla er som har lyssnat, snälla kom ihåg att trycka på följa-knappen. Och om ni gillar det här, gilla-knappen. Kommentera gärna. Och som sagt var, vi är på gång och vi gillar er. Jag hoppas att ni visar att ni gillar oss också så mycket så att vi kan fortsätta fullt ut. För vi tycker det här är så viktigt så vi vill lägga den här tiden på att göra det här bra. Jag skulle vilja säga gillar er. Jag säger vi älskar er. Ja, det tycker jag låter bättre. Jag använder inte sådana där ord så gärna. Men okej, vi säger så i alla fall. Ha det bra. Ha det bra. Okay. Hey.